Ja, Oskar, vad säger du om säsongsinledningen än så länge för egen del? Nej, men det är väl så vi har tänkt. 6 poäng, så... Nej, men det är väl en bra start, och sen för egen del så tycker man växer in i det mer och mer. Vi hade ju ganska lite försäsongsmatcher där. Jag var med på 3 stycken, så man är inte riktigt in i det 100 än, men det kommer. Så ju mer matcher vi spelar, ju bättre kommer vi bli. Vad säger du om själva matcherna som har varit hittills, om du jämför dem med en annan säsong? Är det precis som vanligt? Både ja och nej, tycker jag. Det är väl det här lilla sista som saknas i känslor, om man får säga så. Jag spelar mycket på det, och det saknas väl lite av publiken, men det känns som man glömmer bort det rätt fort, att ja, hur ska jag säga, hur det är att spela för publik, för det var ju ett tag sedan. Så jag tror alla är där ute, kör 100%, och vi vet att det är så här det kommer se ut nu ett tag, så det är bara att köpa. Du har bildat backpar med Eddie Larsson, hur har det varit? Jo, men det har varit bra, tycker jag. Det har funkat. Vi har spelat 2 matcher ihop nu här, så ja, men jag tycker det funkar bra. Det är någonting att bygga på. Vi är ju ganska lika i spelstilen och ska väl bygga ett bra defensivt backpar och foka på det först. Ni är ju de som har varit bäst på att tackla i hela SHL, men den här säsongen så har du ryckt ifrån ordentligt. Du har 9, han har 0. Ja, vad ska jag säga? Jag brukar skrika på honom att han ska akta på sig, för jag kommer att ta den. Nej, men jag vet inte. Han kommer nog i kapp, ska du säga. Det är bara en tidsfråga, tror jag. Nu väntar ett möte med HV71. Vad har du för tankar kring motstånd? Det blir ett tufft motstånd. De har väl startat serien lite så där, men det är ett bra lag på pappret, och vi måste vara redo där. Det är ett skickligt, puckskickligt lag, så det gäller att vara redo.